Jag skulle vilja berätta en historia som utspelade sig för några år sedan när jag jobbade på öronavdelningen som sjuksköterska. Vi har ju många patienter som vi träffar återkommande. Och det här är en man som hade cancer som har legat hos oss i många år. Och vi lärde känna både hans fru och hans familj. Sen så var det inte bättre att han blev väldigt, väldigt sjuk. Så vi vårdade honom i livets slutskede. Och under den tiden så drabbades hans fru också av cancer. Också svårt diagnostiserad cancer och hon låg på kirurgen. Och när jag gick på kvällen, när vi gick runt till patienterna och jag gick runt till honom så uttryckte han att han ville träffa sin fru en sista gång. Och du vet att det hade varit diskussioner tidigare att han, det var så svårt för frun att komma ner från, var så svårt sjuk och hon hade så mycket läkemedel och det gick inte att fixa det. Men då tänkte jag och min kollega, nej, men hur svårt ska det vara? Så vi ringde upp till en sköterska på kirurgen och sen gick vi upp och hämtade frun och vi fick rapport där och vi fick med oss läkemedel också. Det behövdes ju sprutor och lite konstiga läkemedel som hon hade och så vi fick rapport på henne. Sen körde vi ner henne till öronavdelningen där mannen låg och han låg på 13-salen, kom jag ihåg, och vi körde in hennes säng bredvid maken, och det ögonblicket när vi körde in där och de tog varandras händer, det var en sånt där ögonblick som man känner att man blir varm i hjärtat och känner att här har gjort nytta idag. Och kort därefter så avled frun och mannen avled också efter så.